Kika på oss från polisen. Ja, men det är lite taskigt ifall alla brudarna får syn på oss och börjar gapa och skrika och hojpa och sådär. Det hörs ni inte. Nej, det är sant. Oj, en sån skönhet! Beautiful! Ser ni av? Sådär på scen. Vad bruna brallor, ser ni? Vad gör ni? Är ni akrobater eller går ni på lina? Nej, vi är jonglörer. Skogjonglörer. Komiker för ett Max och Viktor. Oj, hur kan? Jo, ni har ju haft en del balla prylar av farsan sagt. När han låg i vaggan. Vi hade tänkt att lägga in några sådana här festliga gags i våran scenshow. Och ni som är specialister, ni kan ju säga vad som är bra och dåligt. Vad tycker ni bäst om den här som vi har fixat till? Anders, vi kör det. Klar. Okej. Alla kan göra ett misstag så lysmaskerna brände sig på Fimpen. Vad skulle han på Fimpen göra? Ja, Fimpen den lyste ju i mörkret. Var det mörkt? Ja, klart det var mörkt, annars skulle den ju inte lysa. Men vad skulle han på den att göra då? Ja, han trodde det var en lysmask såklart. Varför brände han sig då? Det var ju en Fimp. God afton, vackra mask som Fimpen och gick upp i rök. Hej! Festligt. Humor. Kul, va? Ja. Vi sitter ju alla bara festligt. Ja. Ni kör med lilla midjan var i år. Här är de inte sex. Ja, här är de. Och bor ni också på stad? Ja, just det. Kanske vi ses? Ja. Nej, vi skyndade på. Vi ska in och jobba nu. Ja, kom in för fan. Det är bråttom. Ja, kom nu då. Vi kanske ses imorgon. Ja, kom ner. Tänkte du bortsätta med där inne? Jag såg att du var försatt i trängs. Trängs? Vad ska man kalla ditt tillstånd då? Någon mjöligare har man väl sällan sett.